hej Malin, vad gör du här? Vad gör du? Du ser ut att ha... Så blir nog bättre, tror jag. Är det gott? Vad äter du för något? Kan du beskriva med ord? Vart har du köpt den? Vad kostar den då? Går till den där idag. Rea 299,50. Oj, då slog du till på stort och köpte många, va? Hur många? 4 stycken. Oj, det lät som billigt. Vad ska du göra med papperna då? Är de lika goda som det inuti? Mm. Varför svalde du inte? Sparar du till bättre tillfälle? Jag är hungrig. Är du hungrig? Hur går det med din pojkvän då? Ja. Jerry. Chic. Jerry, hur går det med han? Skärpte. Ja. Nu är det bra. Nu är det slut. Nu får du ta kameran. Men jag har hört att du var på Ica och köpte dem kanske? Av Jerry. Ja, Ja. det var fika. Ica Maxi eller? Nej, fika nära. Jaha, vart ligger den butiken? Nära eller? Nej. Jag är lite nära. Ligger den nära eller? Mm. Ligger den nära eller? Hur gör du när du borstar tänderna på morgonen? Så här med cola. Gillar du cola? Malin, när du skärper dig. Du vet vad som gäller när du ska vara här. Du vet vad Anneli har sagt. Här ska man bete sig och kamma sig. Annars får komma man inte in. Gör sig. Kan man håret? Ja, det har du glömt idag, ser jag. Kan klippa sig. Oj, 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 oj. Nu blir det farligt. Har du nya skor förresten? Ja. Nej, de är väl inte i förrådet. De är snygga. Finns De var en extra sula. Finns det en uppstoppad hund där ute också kanske? Ja, han sitter fast vid en tavla. Vi skulle hjälpa honom. Var han död? Mm. Och så campingman hängde på väggen. Man brukar ha med sig den till Nina skolan. brukar ha den till skolan. Hon åker skateboard till skolan. Hon har en stol i skolan. Det är mycket bra att ha, eller? Eftersom det är fullt. Alla andra har de andra stolarna. Jaha, Lina är så tjock, eller? Ja. Hon får inte plats. Nej, jag För dem, förstår så måste detta. ha en egen stol. Ja, men så kan det vara faktiskt ibland. Mm. Men, ja, har du något att säga annars? Ja, jag har en ny mössa. Vart har du köpt den då? På Lumpebom. Erikshjälpen, eller? Ja. Är den inte lite liten? Nej, det får du inte säga. Jag närmar med de här. Säg det. Jaha, men det låter ju jättebra. Ja, jag var där med Bäckström. Vem är Bäckström nu då? Han har såna här ögon och så står de ut så här för han har tagit något. Vad har han tagit, tror du? Jag vet inte, jag fick inte ut det än. Han ville inte säga det. Hur känner ni varandra då? Vi är barndomskompisar. Kontakter? Ja, jag har kontakter. Vad brukar din pappa göra på kvällarna? Han brukar knulla horor. Så det är hans fredagsnöje. Jaha. Men det är lördag idag. Ja, det är lördag då. Men jag tänkte på, vad brukar jag göra på fredagar då? Första tänderna med den här. Med sojamjölk. Borrar hål. Ja, man måste ha lite hål, eller tandläkare så är det. Man måste borra lite Har du hål. inte något på hakan? Nej, inte den hakan. Ja, jag kan alla. Jag har Ja. gubbar i näsan. De borrar. Vadå för gubbar? Jordgubbar? Ja. Jaha. Eller snorgubbar. Jag trodde de bodde i landet. Ja, men det är mitt land. Det är Jaha. massa jord här uppe. Oj, Jag brukar plantera. finns det där inne? Jaha, det låter ju trevligt. Ja. Och vad ska du göra nu då? Jag har köpt en ny mobil. Oj, vilken fin. Vad kostar den då? Den kostar... Går 300. Idag 299. Du ska se, den kostar bara 100 kronor. 100 kronor kostar den. Jaha, vad billigt. Ja, för mamma hade så lämnade in den. Vad köpte du den av, sa du? Jag var också på Lumpebo. Jag fick den i julklapp. Jaha, jag har köpt på prislapp mina.
Det fick jag. För 2 år sedan. Jaha. Men jag gillar mössan ändå. Vad är det för blommor på det? Eller vad tänkte du när du köpte den? Men Den säger lite det där lilla. det är såna jag har i magen. Jaha, har du blommor i magen? Har du inte fjärilar där då? Nej, blommor. Men det ingår där, om man har blommor i magen så ingår där fjärilar. Nej, inte de blommorna jag köpte. Nähä. Nej, Men man för... får köpa till Men fjärilar. då kanske du har lite getingar. Ja, det här. Det är därför det sticks i magen. Jaha, vad har du ätit då? Jag har ätit... Blomkål. Ja, blomkål. Var det gott med fruktsallad? Ja, det var clementin och tomat och potatis. Ja. Det var lite gott. Ja, men det låter väldigt gott. Men de har spelat in en ny skräckfilm. Det var väldigt bra.